Så det här är alltså vårt kommunala vatten. Nej men hej, vad pysslar du med? Nej men hallå ja, jag står och håller låda som ni ser. Jag håller på och packar lite ett startkit här till en kund uppe i Gävle. Oh, så trevligt. Ja, visst. Jag tycker att vi borde snacka lite mer filter, för det var länge sedan nu. Det tycker jag låter som en bra idé, för det var det. Ja, och för er som inte har träffat oss innan så är det vi som är Our Third Home. Vi älskar husbilslivet och brinner för vattenfiltrering. Det har vi jobbat med väldigt länge. Ja, framförallt så har ju du jobbat med det väldigt länge. Jag kom ju in sådär på ett bananskal i mars. Men jag har ju hört dig snacka om det länge. Ja, precis. Det är egentligen... Det hela börjar med, vi köpte husbil 2020 och upptäckte alla massa otrevligheter i vattentanken efter en säsongs användande. Vi ville hitta en lösning på att filtrera vattnet innan det kom in i husbilen. Och till sist, genom att testa igenom alla möjliga olika filterlösningar, både innan och efter tank, så landar vi i detta. Detta här är ett komplett startkit, så som vi kallar det. Det är filter, det är filterhuvud, det är en bypassinställning här uppe. Det är gardenanslutningar, så det är bara att plugga på vattenledningen och sen så är det bara att använda. In där kommer man från vattentappen, där går man ut och in i färskvattentanken. Så detta här är en extern lösning. Ni behöver inte in och gräva i alla skrymslarna och husbilen och försöka ansluta detta här. Detta kan hänga på garagedörren till exempel med hjälp av sitt filterhållarfäste. Det kan sitta på en inspektionslucka. Det kan vara löst liggande i bilen. Ta fram den när ni vill använda det och så vidare. Vi har en hållare som vi sätter på, i vårt fall då, på en aluminiumdurkplåt. Bak till på garagedörren på insidan såklart. Är det så att man har plåtis så har vi ett fäste till den också med gummerade magneter på baksidan. Och häng med här. Plåtisfästet då som vi kärt kallar det. Det är bara att smacka på. Fäster på plåt. Logiskt. Ja, och det som vi använder är Bestmax X-serien. Vi brukar ha det här. Det är ett X-filter. Och sen har vi S, vi har V, vi har M och vi har L. Det är alltså samma filter, det är bara olika storlek. Så det beror på hur mycket vatten du använder. För att snacka lite grann vad det här är för filtrering då. Det är 5-stegsfiltrering. Det har en jonbytare. Det reducerar kalk, det reducerar klor, tungmetaller, mikroplaster. Det är partiklar, stora bakterier, ja, allt sånt där skit som vi faktiskt inte vill ha i vårat vatten. Jag vill slå ett slag för Bestmax-filter som Anneli precis pratade om. För det är så jäkla bra. För du vet aldrig var du fyller ditt vatten. Merparten kanske är hemma på helgturerna. Men är ni nere i Europa på semesterresa eller liknande. Det är så jäkla skönt att slippa få in kalket i bilen, i tanken, i värmesystemet, i blandaren. Tänk bara på många pumpar som har blivit förstörda på grund av kalk eller sediment i tanken. Men det finns ett alternativ om man inte vill köra det här. Bestmax. Så finns det Best Taste. Best Taste är precis som det låter. Det tar bort dålig smak. Det är ett renodlat kolfilter, 2-stegsfiltrering ner till 1 mikron. Taste tar dålig smak, klor, järn och så vidare. Men det är ett kolfilter. Och sjuksköterska som jag är så är ju det här ett litet kärebarn, höll jag på att säga. Men det är alltså Best Care heter detta. Och det filtrerar som ett litet herrejösses-filter kan man väl säga. Är det så att du behöver ta sjövatten eller man har vatten som inte är så himla bra från början. Då är det här ett kanonfilter. Och mest bara för att få det i perspektiv också. Det här filtret, det tar ner till 0,02 mikron. Och vad är då en mikron? Jo, om man tittar här. Ett hårstrå är mellan 50 och 100 mikron. Så det är alltså pytte lite. För att ha det som jämförelse, så det som Ludde pratade om här alldeles nyss, Best Taste, tar ner till 1 mikron. Bestmax X, 5 mikron. Fortfarande så är ju det här otroligt fin filtrering. Men som sagt, inget sjövatten här. Ja, och idag kommer vi även passa på att visa er vår nyinstallerade osmosanläggning. För i Ludvigsborg där vi bor så har vi väldigt hårt vatten. Vi ligger på ungefär 15 i hårdhet. Och det är inte så jäkla trevligt. Vi har förstört både diskmaskiner och tvättmaskiner och blandar och det ena med det tredje. Så nu har vi testat i alla fall. Och idag ska vi ta och byta filter på den för första gången. Här inne i den glasbehållaren så var det helt svart.
mellan de här ribborna. Och det ser lite oroväckande ut. Vi visste ju inte vad vi hade att göra med för att vi aldrig bytt det här filtret innan. För det är bara som sagt 2 månader gammalt. Men här är i alla fall vår osmosanläggning. Så ser den ut och det är ju en vattenavhärdning. Nu ska Anneli få visa hur filtret såg ut som vi plockade ut. Så här ser filtret ut. Och det här är det som kom ut när jag bara för det var ju fyllt av vatten. Så det här är alltså vårt kommunala vatten. Och det är ju ner till 100 mikron som det här filtret rensar. Så det här är ju stora partiklar. Alla de små partiklarna går ju igenom såklart. Men Ja, detta är riktigt jäkla grisigt. för så ska det se ut. Så här ser filtret ut efter 2 månader. Och som sagt, allt det här som ligger där var ju på det här filtret. Så det var ju helt kolsvart. Ja, och som sagt, detta här är bara efter 2 månaders användning. Det är lite skrämmande. Jag har lust att skicka iväg det där sedimentet på analys. Jag vet inte riktigt om jag vill att vi skickar iväg det där sedimentet på analys. För då kanske jag slutar att dricka vatten och börjar dricka Coca-Cola istället. Nej, men var tacksam ändå att vi slipper det här i våra vattenledningar. Det var vi inte riktigt beredda på. Men stanna kvar, för senare i filmen så kommer vi även visa vår höstkampanj. Fina erbjudanden till er som köper filter av oss. Så stanna kvar. Och här har vi alltså kampanjen. Så om ni köper ett sånt här startkit där allting ingår, då kommer ni alltså få en ståltermos. Den har varit jättepoppis. Startkittet kostar 2475 utan frakt. Och den här kostar egentligen då 199, men då får ni den på köpet. Och är det så att ni är sugna på ett startkit med ett extra filter, jo men då får ni en Equalizer-kanna på köpet. Och vad kostar då det här? Jo, 3274 kronor kostar startkit med extra filter. Utan frakt. Skulle ni vilja köpa den separat så kostar den 399 kronor. Och en sak som kanske inte många visste, ni som kanske redan har filter, är det så att ni vill positionera om de här anslutningarna så går det enkelt att göra med att ta av den här plastklacken, ut med filteranslutningen och positionera om den. Och den kan ni sätta hur som helst. Och är det så att ni vill ha en rak anslutning istället så meddelar ni bara oss det vid beställningen. Det går även att beställa efteråt såklart. Så får ni med vilka ni än vill ha, men de kommer standard med 2 stycken 90 graders vinklar. En annan förbättringsgrej som vi har gjort, det är att äska upp anslutningarna till 3-4. Tidigare hade vi halvtum, numera kör vi 3-4 anslutningar. Och det är så att vi testade att tömma tanken på Berta, vår kära Globus. Tömma den helt, fylla den på nytt, både med halvtum och med 3-4. Och det var ingen dramatisk skillnad, men det är ändå en positiv förbättring. Ungefär 2 minuters besparande blev det på en full tank. Som sagt, inte jättemycket, men det är ändå en positiv grej. Och vi har även fått frågor, hur löser vi det till exempel om vi står på en ställplats nere i Spanien i 6 månader? Vi flyttar inte bilen 1 meter. Hur fyller vi vår vattentank? Jo, det kan jag meddela er. Superenkelt. Det är bara att klicka på en dränkbar pump, hämta vatten i en kanna eller en dunk, dränk ner den och sätt den till 12 volt. Så gör vi till vår bil när vi inte står nära en vattenpost. Ja, och vid årsskiftet så kommer BVT höja priserna en aning. Vi vet inte riktigt hur mycket än. Men det är så att ni står i valet och kvalet och beställa filter, så passa på att göra det innan årsskiftet. Och datumen för kampanjen ser ni på er skärm just nu från början till slut. Eller så långt lagret räcker. Sköt om er och ha det bäst så länge.